Jojo bitches och välkomna. Idag har jag gjort det värsta pranket hittills mot Jonna. Och ja, idén var enkel. Jag bad en kompis hyra en bil. Jonna tror att hon har fått den i present och reaktionen... Ja, jag behöver inte säga så mycket mer. Vi kikar helt enkelt. Hej fröken Insekt. Vad är det nu? Vad gör du? Vad är det nu? Vad gör du? Kan du säga vad det är? Jag har en överraskning till dig. Vadå? En riktig överraskning alltså. Jag filmar nu bara för att tittarna ska få se att jag egentligen faktiskt är en jävligt fin och gullig pojkvän. Jag har en present till dig. Jag har en present till dig. Ja, men jag frågar ju vad det är. Du får ta på den här så att du inte ser någonting. Du kommer bli så jävla glad, baby. Kom. Åt det här hållet. Men du kan inte säga åt det här hållet när inte ser någonting. Jag skojar. Det är en snäll grej. Och sen går vi ut i hallen. Jag stänger av lite för jag kan inte filma båda. Är babyn redo för sin present? Ja. Du får ta av dig och framför dig står en present från mig till dig för att jag är världens bästa pojkvän. Det är inget taskigt. Nej, det är någonting du har tjatat om jättelänge och att du vill ha eller att vi ska. Som du kan åka till skolan i. Oj, oj, oj. Öppna. Öppna då. Baby, är det på riktigt? Baby, vad står framför dig? Är du på riktigt? Baby, vad står framför dig? Har du köpt en bil? Baby, vad står framför dig? En bil! En bil! Och vad har jycken i sin hand? Är du på riktigt? Vad är det? Har du köpt en baby? Jag har köpt en bil. Till mig? Ja, till oss, fast mest till dig. Baby, på riktigt? Ja. Vad kostar den? Pengar. Men du kan inte bara gå och köpa en bil. Jo, för jag har varit så elak med alla pranks och allting. Så jag tyckte du skulle få något fint. För att du är världens bästa flickvän. På riktigt? Ja, på riktigt för 10:e gången. Det är jättesöt, baby! Lukta på bilen då. Och det vill jag väl inte göra. Lukta på han. Jag kan inte lukta. Om jag gett dig en present så måste du lukta på han. Vill du köra han? Vill du köra bilen? Ska vi? Mm. Hur glad är babyn för skala 1-10? 210. Vill du köra lite? Mm-hmm. Starta bilen då. Det sprängs! Oj, oj, oj. Kärleksmusik. Mm-hmm. Har babyn fått en ny bil? Mm-hmm. Hur glad är babyn? Jätteglad. Ska du berätta för tittarna hur bra pojkvän jag är? Mm. Jag har världens bästa pojkvän. Alla borde ha en sån pojkvän som jag har. Borde de där? Mm. Varför är jag så bra då? För att du gav mig en bil. För att du fick skuldkänslor. Ska vi stanna så baby ska skriva på papperna för bilen? Har du inte gjort det? Ägarbyte måste du skriva på för det är din bil. Var ska vi då? Kan stanna var som helst. Ska vi filma när babyn skriver på de magiska papperna? Så det är babyns bil! Mm-hmm. Hur fick du bilen hem till oss? Jag bad om jag köpte av lämnan. Ja, och sen bara drog de. Men vad skulle de gjort då? Stanna kvar en timme och titta på deras gamla bil. Kanske. Innan du skriver på så vill jag att du säger hur mycket du älskar mig. Jag älskar dig obeskrivet mycket. Jag kan inte ens säga hur mycket jag älskar dig. Okej, så får du den här. Vad ser man den till? Läsa på. Körklar. Redo att hyras. Är det en hyrbil? På riktigt. Fy fan vad taskigt. Är det på riktigt? Du trodde du hade fått en bil. Alltså fy fan vad taskigt. Det är inte ens kul. Det där slår fan alltid. Det är fan det fittigaste du gjorde på mig. Du kan inte börja gråta, då kommer tittarna hata mig. Baby, du kan inte börja gråta. Det är fan det fittigaste du har gjort. Trodde du att du hade fått en bil, man? Va? Du får ha den tills imorgon innan Alex måste lämna in den igen. Du får ju ha den ett dygn. Det är din bil, ett dygn, tuffing. Kan brumma omkring här. Baby, sluta! Men fan, jättetaskigt. Lite kul var det. Nej. Lite. Babyn. Det var jättetaskigt.
Du kan ju inte sitta och gråta. De hatar mig om du gör det. Du vet hur jävla gärna jag vill ha en bil, Luka. Ja, då är det därför jag skulle skoja med dig. Ja, det kanske är då jag tar mest illa upp, vet du. Nu får jag bilen tills imorgon i alla fall. Men jag vill inte ha bilen tills imorgon. Jag vill inte se den här bilen mer. Men du ville ju ha en bil. Mm, precis. Jag ville jättegärna ha en bil och det vet du att jag vill ha. Det är din bil, baby. Jag skojade. Det är din bil. Det var där som var pranket. Jag skulle se hur ledsen det blev. Det är din bil. Det är jättetaskigt. Ja, jag vet. Men det är din bil. Du har fått en bil. Jag menar att du ska bli glad om ni är med en bil. Jag skojar igen. Det är en hyrbil. Alltså, det är inte ens snällt. Det är en hyrbil. Jag kan visa papperna här nu. Du kan gå ut. Vadå gå ut? Baby, jag stänger av henne. Nej, och så säger du att det var ändå lite kul så att man vet det. Tack så fan för att ni tittade på videon och glöm inte att prenumerera på kanalen här. Och glöm inte heller att följa mig på Instagram. Jag heter bara Jockeboy nu som ni kan se och inte längre Jockeboy med två O och två I och all annan jävla skit. Skiter vi bara Jockeboy. Så in och följ mig och vad fan gör jag? Någon jävla teckenspråk eller nej? Men skitsamma, älskar er så syns vi i nästa video. Vi kör igång helt enkelt innan jag tappar de här kommentarerna. Först vill jag bara säga att jag får ursäkta att det blir så sevligt filmat. Men jag själv ska inte kan hjälpa mig att filma det här. Och jag måste skynda mig för att göra den här filmen.